Där går det iväg. Elias får en kanonstart. Han flyger över också Max Mattsson på insidan där. Hur blir det? Max går upp och blockar och det blir hårt. Elias får med sig farten på något konstigt sätt ut där. Inne här i andra sväng. Det är mycket bra kört av alla. Ida Nedar kör också. Och så Max. Han kör stenhårt här. Också Felix som är med där och kör på hårt. Just nu finns på fjärde plats. Och så har vi då en Oj, jag har en annan för en tull. Attas. Han går tull in i sista svängen precis när han attackerar Felix. Men det går inte bra med killen. Men vi ser att vi har en hemmaåkare. Det är Elias Pettersson som tar hem den här A-finalen. Och så har vi materialproblem här. Kanske, det är ju därför det går ut. Det fick ju kedjan upp, eller hur? Någonting.